till något jag har längtat efter hela morgonen. Leilas mat. Ja, alltså, trevligt. Det ser så vackert ut. Titta här, du får ju... Vi sa innan, du säljer ju en livsstil på något sätt. Det gäller att se, det gäller... jag älskar att jobba med helheten. Ja. Man vill ju bli inspirerad av allt man ser. Och det är ju det också, det ska ju se snyggt ut också. Det ska inte bara vara snyggt, eller hur? Mm. Men det, du får berätta nu vad du har gjort medan jag har hittat på annat. Jag har gjort schyssta förrätter som... Jag tänkte faktiskt börja med det som smälter. Ja. Nämligen börja lite baklänges med glass. Glass, ja. Och det var inte vilken glass som helst, som man brukar säga. Nej. Och det är gjord på ärtor. Ja, precis. Ja. Ja, jag är jättespänd, det är bara kör igång. Det är en glass på frysta ärtor. Det har man ju ofta i frysen. Mm. Och jag kan tycka så här att jag älskar ju klassiska bakverk och det har ju alltid sin charm. Mm. Men sen på klockan 10 på kvällen, jag äter bullar varje dag och sådär, men klockan 10 på kvällen, då vill man ju kanske, kan man vara lite sugen på någonting och så vill man äta någon glass, det vill jag göra varje dag på sommaren. Mm. Så då har jag uppfunnit lite nyttiga glassar. Det här är spännande. Det här gott så vill jag göra det varje dag kan jag säga. Jag tycker det här är något man kan prova på sina barn också. Ja. Så det är gröna ärtor, bananer som jag bara skivar ner och fryst så att det är liksom, så att det bara går att mixa ihop då. Sen så ärtor och mynta är en väldigt bra smakkombo. Och även ärtor och lakris. Ah, okej. Okay. Ganska mycket mynta där, det ska mycket, smaka ordentligt. Precis. En kruka typ. Ja. Och sen sätter jag med lite agavesirap. Agave kommer ju från en kaktus, så det är ett naturligt socker. Ja. Ungefär 2 matskedar. Nu har jag inte matskedsmåttet i bakfickan här. Nej, men du har ju det i huvudet, eller hur? Ja, lite på känn sådär. Och så lite lime. För lime och ärtor är också jättegott. Och det är en vanlig mixer du har där, eller matberedare, vad man kallar det. Ja, precis. Så får man bara mixa det här lite, och så lite lakritspulver då. Otroligt spännande. Mm. Och det roliga med den här glassen är väl att om man liksom inte vet vad det är, så kan det vara ganska svårt att identifiera. Ja. Har du råkat ut för det, eller bjudit på någon som... Ja, lite blindtessa, ja, precis. Och det kan vara svårt att säga vad det är då. Ska vi se om det funkar. Jaha, det här är alltid lika spännande. Vi vill ha igång den här rackan också. Så, nu med våld. Nähä. Kontakten i alla fall. Sitter den snett? Vad spännande. Sitter lock... Ja, men den har inte gått igenom. Har jag inte gått... Så. Nej, men vad sjutton. Vad är det här? Men vi... Locket är tydligt. Studioman, in Karo, fort. Hjälpa oss. Hjälp oss. Ja, men då pratar vi om det andra så länge. Ja, vi gör det. Så jag har gjort en carpaccio på polkabeter. Polkabeter, det ser så vackert ut det också. Du har bara skivat dem alltså? Ja, precis. Min mamma är ju kravodlare faktiskt. Mm. Så en grönsak, odlar massa grönsaker, bland annat polkabeter. Ja. Och snart är det ju säsong. Och beter är otroligt gott att bara äta som liksom råa, rått skivat i tunna skivor. Så bara lite olivolja, flingsalt och parmesan. Sjukt gott. Ja, får man smaka lite eller? Ja, ja. Absolut. Ja. Sen har jag gjort lite, allt är vegetariskt idag. Lite aubergine tacos. Och aubergine rostar man enkelt i ugnen. Bara tunna skivor, olivolja, salt och peppar. Mm. Och så har jag lagt lite fetaost, koriander och rostade pinjenötter. Gud så gott. Mm. Så det här tycker jag är sjukt gott till liksom en kall öl eller så där på sommaren. Oj, vad gott. Och väldigt enkelt. Och jag tror att många har ju, just med, vi vill ju äta mer grönsaker, men man kanske inte alltid har så roliga uppslag vad man ska göra. Och så vill man att det ska vara snabbt och enkelt, bra plockmat och bra förrätter. Sen har jag gjort den här från boken också som har varit superpopulär. Och jag tänkte ju, jag kallar det för vattenmelonpizza. Ja. Alltså, bara för... Och den här är superbra på liksom buffé, som buffémat, men också som en förrätt på tjejmiddagen kanske. Ja. Jättefräsch på sommaren och nu är det säsong för vattenmelon också. Så att vattenmelon, lite olivolja, pressa lite lime, för lime och vattenmelon är en superkombo. Lite feta granatäpple, ja, som är så superfrukt med massa nyttiga antioxidanter. Mynta. Det hänger med där också, mynta. Du, jag ska säga att glassen, vi får återkomma lite med den. Det verkar vara något elfel här. Någonting. Ja, elfel är ju på TV4. Ja, precis, jag vet inte. Men du får komma tillbaka efter reklamen, tänkte jag. Men du, jag tänkte, det här är ju exempel på, från din nya bok. Mm. Fresh Foodie, som den heter. Mm. Och det är ju liksom, du har väldigt mycket tagit fakta på det. Liksom tagit, hämtat till liksom den här nyttiga, ekologiska och så vidare. Men jag tror att... Jag ville göra en bok med... Dels så finns det ju massa näringstät mat. Jag menar, grönkål, vitkål, broccoli är också superfoods egentligen. Det är inte bara gojibär som är det. Nej. Men jag ville se till att... jag tror sen jag fick barn så har jag börjat
nej men så har man ju alltid haft jättestort matintresse och så. Mm. Men det är ju väldigt viktigt liksom att man fryser näringsrik mat. Mm. Ja, man stoppar i sig helt enkelt på olika sätt liksom. Ja, och sen ja. Tror jag vi är många som gillar att springa tjejmilen och liksom hålla igång och vill äta fräsch mat. Ja. Så vill man få inspiration för det. Mm. Så därför gjorde jag den här boken. Mm. Med också lite ett nyttigt dessertkapitel. Ja. Men som du sa, jag tycker det var bra du sa det innan, för du tyckte själv att det hade blivit lite så här, att i många ögon var du liksom cupcake Leila. Ja. Men att du har, tycker själv att du alltid är intresserad det, även innan du gick ut och berättade om att du bantade och sådär, att du alltid har ätit den här typen av mat. Precis. Ja. Alltså den här maten har jag alltid lagat fräsch enkel mat. Men sen vill inte jag, jag ville gå ner mina gravidkilo, för jag hade ju gått upp 30 kilo med mina barn. Och så kanske emellan barnen inte gått ner dem. Och då är jag precis som alla andra mammor. Att man vill komma i de där jeansen och man vill känna... Ja, man hittar tillbaka till sig själv och känna så här att... Ja, att man tar kommandot över sin kropp. Precis. Så egentligen så är jag ju inte så himla mycket smalare än vad jag var innan jag fick barn. Ja. Men det är klart att... Men det betyder inte att jag inte bakar längre. Eller att jag inte bakar min egen, att jag inte smakar på min egen vara. För det gör jag absolut. Men man äter inte bullar kanske varje dag. Nej. Tack för det. Jag tror vi har några Europas mest opolitliga mixer i den här studion. Leila sliter som en hund. Jag tycker vi... Man får gå runt lite. Vi sparkar sönder den där sen. Ja. Men det går bra. Ja, men... Jag har bara lite aggressioner här på den här mixen. Ja, vi hade ju inte strömmen med oss innan. Men nu så börjar det hända lite grejer i alla fall. Efter våldsam behandling av Leila här under nyheterna. Precis. Vi ska alltså göra en, eller Leila håller på med en glass. Du får berätta återigen innan den står tugga där vad den innehåller. Grönärtor, frysbanan, mynta, limesaft, lite agavesirap, sirap och lite lakritspulver. Och lite lime, mynta och lakritsärtor, supergott. Ja. Banan tillför sötma, även den här lilla skvätten med agavesirap. Ja. Och det ser alltså glass på gröna ärtor, det känns väldigt spännande faktiskt. Den är i alla fall frys. Ja, det måste man väl säga. Någonting av det har väl Senast jag gjorde den här var i sommar, så det är kanske därför. Precis. Men du, det ska väl bli gott att smaka det här, Bengt? Ja, krisenden överraskar ju smaklökarna. Precis. Det är bara så att tjoho, det ska inte vara där, men det ska den. Nu ska jag säga det att Leilas andra sommar, nästan sommarbufférätter får man väl säga, passar utmärkt till det du ska prata om alldeles strax. Men det är vattenmelonpizza, det är tacos, aubergine tacos, och det är polkarödbetor och så vidare. Det är extremt goda grejer. Men nu har vi fått ihop två skålar i alla fall. Ja, precis. Ja. Den hann inte riktigt gå runt där innan vi gick ut i sändning. Men vi är glada för elen. Ja, vi är glada för elen. Ja, det är alltid bra. Här finns det el. Ja, i vår nya fina studio. Mm. Ska vi se. Tack. Jag matar dig lite sensuellt så här på morgonkvisten. Tack snälla du. Ja. Mm. Det var ju grymt gott. Ja, det är lite svårt identifierbart. Det är ännu bättre om man har mixat runt hela grassen faktiskt. Det var ju galet gott det här. Ärtor får mig att misstänka sötma, sötma. Men det är det inte. Mm. Det är ju helt fräscht som helst. Väldigt grön, härlig smak. Mm. Det smakar ju glass. Du gör ju det. Ja, och jag tycker det är så kul med den här boken, för att jag har velat liksom göra massa glassar och sånt som faktiskt är nyttigt. För jag i alla fall gjorde av den sorten, så att jag vill äta glass varje dag. Jag med. Vi ses på sommar. Du gör svenskarna. Mm. Tack för att du kom hit. Tack. Underbart att se dig igen. Den här ska jag göra i sommar, det säger jag bara. Alla recept finns i boken såklart, men också på recept.nu.